Du, alltså det här värdetransportrånet, är det någon bra idé egentligen? Vad menar du? Jo, men alltså jag menar, är det inte väldigt mycket jobb och lite pengar? Lite. Det har flera miljoner i bilen. Jo, men alltså då tänker jag, då kommer ju problemet här med vad ska man placera pengarna? Ska man lägga det i aktier eller fonder, eller ska man köpa fastigheter eller metaller kanske? Alltså det är mycket att sätta sig in i här. Ska vi inte bara strunta i det här? Vi behöver pengarna. Ja. Till vad då? Till kampen. Kampen? Vilken kamp? Jag vill leda kampen från den här lägenheten. Tillsammans med dig. Ja. Jag har en sak till dig. För att visa hur jag känner. Ja. Men om du tar emot det så får du aldrig ta av det. Lovar du det? Men du, jag är väldigt slarvig av mig, Urban. Alltså, jag är ingen bra person. Ge bort till någon annan. Lova! Absolut, jag lovar. Verkligen. Det är... Ja. Det där är en fruktansvärd symbol, Benjamin. Usch, ja. Du måste ta av dig den. Ja, absolut. Nu? Ja. Annars vill jag inte ha dig här. Nej, absolut. Jag gör det på en gång nu. Den sitter jättehårt. Jag gör det hemma sen. Du vet vad den där symbolen representerar? Ja. Men alltså, är det inte lite väl demonstrativt att ta bort den nu när jag har fått den av Urban i present? Liksom? Är det inte det? Och jag behöver inte vara nazist bara för jag har den här där. Utan jag kan ju, när de ropar så här heil, då kanske jag ropar haj. Eller sik haj, jag gillar fisk. Annars då? Nu är kampen igång. Du och jag ska rädda den vita rasen. Ja, vad roligt att man kan hjälpa till lite. Du och jag, Benjamin. Det är mitt vita hopp. Du, det låter i trappen här ute. Jag ska kolla om det är någon jude som ute springer.